Hjälp mig ut nu! Kan ingen hjälpa mig? Vad säger jag? Pekar inte i alla fall. Men vad har jag på mig? Det ser ut som gamla Berta. Och jag luktar som henne också. Jag måste nog ta mig hem. Undersöka den här. Vad är det? Något! Jag vet en lösning. Hacka, hacka, hål, hacka, hål, hacka, hål, hacka, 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 hål, hacka, hål, hacka, hål, hacka, hacka, hål, hacka, hål, hacka, hål, hacka, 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 hål, hacka, hål, hacka, hål, hacka, hacka, hål, hacka, hål, hacka, hål, hacka, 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 hål, hacka, hål, hacka, hål. Vägen är min enda frihet.